We're going to a cabin. Bad. Cabin in the woods. Looking at some tectonic plates and some rift valleys. Sacrificing a virgin. In that order. Is that me? Så var vi da Tingvalle. Gänga i mitten där tektoniska plattorna. There's one detail in this Men shall depiction. be beheaded and women drowned. Yes, there's further on. There's where they believe is where the beheading was. Så här är vattnet här man plattade druckna konfolk och vi har just ett landa galle. Men nu tar blir hållsakter så det var kött i stället. Men kvinnor tar blir bundna. Så det är reip smittat först om detta vattnet här. Och så blir det simpelthen bara för där innan mina och här vattnet och så blir det hildnar här inte där druckna. Och sjåvande åren kanske får ut i vattnet så var det en präst och sjåvande och var sikna i där så att det kom ett skikt här som där skulle att man där det var det är så prästen sikna där åren där blev druckna. Is it warm, my friend? It's warm. It's pretty warm. It's probably warm coming from the shore. Oh yeah. From the sand right here beneath. Så det är såna små så lite vulkaner man säger det är första bäga brei faktiskt. Have you tried the bread? Not from here, but I know what bread it is. Rugbröð. It's like rye bread. Yeah. The brown thunder bread. Nice. Do you know why they call it that? Thunder bread? Yeah. No. If you eat too much of it, you will produce thunders. Aha. Thunder bread. Time for ice cream. Vad ska du ha? Ska jag ha en is? Vad slags is? Det ved jeg ikke. Jordbær kaptajn Knas. You don't look like a strawberry. You guys go first. What do you taste like? That's the good stuff.
So if you're on the Golden Circle trip, you kind of have to see Gullfoss. How it works?